Naturligtvis ligger en oerhörd makt i att både via bilder och det talade ordet kunna nå ut till miljoner människor. Och här finns förstås både risker och möjligheter. Man kan fundera, hur kunde någonting så vansinnigt som andra världskriget börja? Tyska arméerna gick plötsligt till anfall. Men vad var tyska arméerna? Jo, det var ett antal soldater som plötsligt lämnade hemmen, ändrade tågen och åkte ut till olika fronter. Och vad var det som drev dem? Jo, någon hade sagt till dem att det är en plikt att försvara fosterlandet. Deutsche Jugend, nach einem Jahr kann ich euch hier wieder begrüßen. Man kunde inte få dem iväg med våld, för det fanns inte så mycket poliser och så mycket, utan man måste övertyga dem. Du har en plikt att försvara ditt fosterland. Någon hade sagt det i skolan, i kyrkan eller hemma vid matbordet, och därför startar ett krig genom språkets makt. Och det var ju därför som Hitler och Goebbels och de andra nazistledarna hela tiden höll tal på radion. Och sen visades de där talen på varje biograf som på journalfilm. Hade de haft tv hade de självklart nazistledarna talat i tv. På det viset så kan man starta ett världskrig. Kampf gegen den Marxismus wurde damals zum ersten Mal zu einem Kampfziel erhoben. Damals gelobte ich mir zum ersten Mal als unbekannter Eiserner diesen Krieg zu beginnen und mich zu ruhen, bis endlich diese Erscheinung aus dem deutschen Leben beseitigt sein würde. Eine Inflation hat dann unser Volk noch erdulden müssen, die Millionen Menschen um ihre Spargroschen beraubte. Alles angestichtet und alles gemacht und alles verantwortet von den Männern des Novembers 1918. Den klassiska retorikens metod att analysera argument kallas för pro e contra. Det innebär att man ställer upp argument både för och emot en uppfattning. Sen kan man bevisa sina teser